Manuset till den film ni nu kommer att få se är baserat på en verklig händelse. Men alla namn är ändrade och personernas karaktärer och handlingar är påhittade och inte avsedda att likna eller föreställa någon person nu levande eller som har levt. Vakna, det är ett knivmord i handen. Va? Knivmord i handen, de rapporterar från Sverige. Ja, jag kommer. Fan, fixa lite kaffe också. Ja. 02:48, lördag morgon. De brukar ringa hem när man har jouren, men min fru var hos sina föräldrar i Växjö. Och det kändes tomt hemma, så jag såg på stationen. Vi kände offret sen tidigare. Carl Ljung, välkänd i trakten som Kalle. En våldsam kille. Han hade varit inblandad i en del incidenter. Bland annat en anmälan om grov misshandel som senare tagits tillbaka. Utredningen nedlagd. Jävla brudjävel, fan kan du kunna din egen? Har du rört dig så dödar jag fan på mig. Dödar mig i vilket fall som helst. Jag ska ju fan vita tjejen där jävla negen. Jag ska fan dö. Hajat, det är han. Hajat? Det borde han ha hajat för länge sedan att han ska ge fan i våra svenska brudar. Jävla rasförorening. Jävlar, nu får vi. Vem är det? Du tog vi jävlar. Sluta! Nej! Vad tar de på där för? Nej! Vi har polisen! Skynd dig för fan! Ge mig polisen! Har du något under dörren här? Hör ni inte? Polisen! Ditt lilla jävla lurbel! Sluta! Du bor i fan! Sätt dig ner. Nej, sluta fan, då. Knurra med mig. Sluta, låt honom vara. Sluta, jag åker dig dumma. Kolla vad det är. Sluta då. Sluta, är du för mig? Nej, du får det snabbare. Sluta, jävla, sluta. Nej, sluta.
Hände? Skiter fan jag i. Se jävla neger alltså. Hör du för fan som skumgummi på dem? Och får hålla på utav helvete för att de ska slockna. Som vill ha förvarning sägs. Man 19 år, knivhuggen i ryggen. Medvetslös, lågt blodtryck. Kom. Det är ingen populär uppgift att sammankalla beredskapsgruppen tidigt en lördag morgon. Dessutom var just det här fallet dömt att skapa konflikt mellan de andra. Tjena, kul att jobba lite extra på en lördag. Den enes död, den andres bröd. Hallman skulle provocera Bergqvist, det visste jag. Och Bergqvist skulle försvara sin konservativa hållning. Det gällde att få alla att koncentrera sig och få dem att göra det de var bäst på. Vad fan gör jag här? Ja, vi har alltså ett mord här som begicks natten till idag. Förövaren är för närvarande okänd. Ja, men det är väl bara en av de där gapiga smånazisterna som fick fan förtjäna. De värsta av dem allihopa, tror jag. Fast Bergqvist är väl sur? Som jag ser det, så är det en svensk ung man som har blivit mördad. Äh. Och det är precis sånt här man kan vänta sig. Om politikerna bara låter invandrare från alla världens hörn välla in. Som sagt, vi har ett mordfall och det kommer inte dröja länge innan vi alla tidningar här som jagar sensationer. Och sen är det ingen som vågar ut på gatan av rädsla för överfall. Jag vill ha det här uppklarat så fort som möjligt. Nej, det gäller ju bara en liten sketen rasist. Dessutom en jävla tjuv. Ska en svensk lad kallas för rasist? Bara man känner aktning för sig fosterland. Lägg av med din jävla propaganda nu. Hade inte du segdagit utredning av mordförsöket på den här negen i Brandbergen så hade han åkt dit för det. Och då hade han suttit inne och då hade han till och med sluppit och blivit mördad. Det fanns inga bevis för att han var inblandad i det där. Dessutom så var det vanlig misshandel. Det var mordförsök och snacka inte skit. Killens liv hängde på en skör tråd. Han ligger fortfarande på sjukan. Han kanske aldrig kommer kunna gå. Det fanns varken vittnen. Är det teknisk bevisföring för detta? Teknisk bevisföring? Din dumma jävel, det rann för fan blod i trappuppgången. Sen springer han ut och hotar folk med yxa. Det är väl klart de tar tillbaka allt de sagt. Vill du också göra om du var en liten iransk tant med ugg? Kan jag få lite tyst i klassen här nu? Offret kom troligtvis med 807 från Gullmarsplan cirka 02:25 i morse. Det var en extrainsatt buss knökfull med folk på väg hem från Vattenfestivalen. Någon måste ha sett något. Vi har också annonserat via radion och satt upp lappar i centrum. Det blir ett gäng med folk att förhöra. Offret hade anlänt på Södersjukhuset klockan 02:45. Lågt tryck och ingen puls. I rättsläkarens rapport stod att Ljung hade flera sår i ryggen. Var det så djupt att kroppspulsådern punkterats. Det kändes som utredningen ledde mig in i en del av den svenska vardagen som man oftast inte ser eller bryr sig om. Och som inte heller längre känns så trygg. Vad fan håller du på med, jävla alkis? Håll käften på, lilla turkhora. Hör du, jävla svenne? Min bror ska skära halsen av dig om jag säger. Fattar du det? Skitsnack. Bara snacka skit. Skrämmer fan inte mig de jävla turkjävlarna. Skit i henne. Håll käften, annars går jag upp och talar om för brorsan. Ja, gör det då. Gå och gör det. Skit i henne. Kom igen, vi dricker bärs nu, fan. Käka lite vurre, jag är ashungrig. Helvetes jävla! Köp den på dig!